Då ska vi se. Är det någon av ordformen eller den här formen eller värdetabellen eller grafen som visar samma funktion? Så vi kan ju börja med att titta, vad har vi här då? Ord, det är y är x i kvadrat minus 5. Så y är lika med x i kvadrat minus 5 om man skriver det här då som en formel. Men det är ju inte samma som den här formeln, så de två är inte lika. Då kan vi titta den här värdetabellen då. Verkar den vara detsamma som den här? Om jag sätter in en etta här istället för x, blir det minus 4 då? Vi sätter in 3 gånger 1, det är 3. Minus 4, det är minus 1 och det är inte minus 4. Så formen och värdetabellen stämmer inte överens. Stämmer de här två överens? Sätter in en etta, 1 i kvadrat, det blir 1. Minus 5, det är minus 4. Okej, det är möjligt, men du måste titta på någon till. Då väljer jag nummer, eller den här när x är 4. Sätter in 4 i kvadrat, det är 16. 16 minus 5, det är 11. Ja, de stämmer. Så jag skriver här svar. Och då skriver jag värdetabellen. Och beskrivningen. Med ord. Beskriver samma funktion. Sådär. Då har vi det fixat. Men den stämde ju inte med varken den eller den. Då är frågan det om den här räta linjen stämmer med den, den eller kanske med den. Och då är det så att då tittar vi här när till exempel x-värdet är 2. Sätter en 2 här. Då ska y-värdet vara 2. Okej, sätter en 2 istället för x. 2 i kvadrat, det är 4. 4 minus 5, det är minus 1. Det är inte 2. Så beskrivningen i ord och värdetabellen stämmer definitivt inte med grafen. Tittar vi med formen här, stämmer den? En 2 här, ska det bli 2. 3 gånger 2, det blir 6. Minus 4, det är 2. Det verkar lovande, då sätter vi in en ny punkt. Då kan vi ta en punkt här då som är 0. Ska vara minus 4. 3 gånger 0 är 0. Minus 4. Ja, det verkar stämma. Så ta en tredje punkt för att vara säker. X lika med 3. 3 gånger 3 är 9. 9 minus 4, det är 5. 5, ja, det stämmer. Så grafen och formel beskriver samma funktion. Sådär.